bästa med att vara livräddare är att man alltid är redo för om det skulle hända någonting. Sen har vi väldigt roligt tillsammans och bra sammanhållning. Och, ja, det är en liten utmaning att få vara här, men det är jätteroligt. Jag utbildade mig till livräddare för att jag ville ge någonting tillbaka till samhället. Det är en god sak som vi gör här för att förhindra drunkningstillbud bland barn och vuxna.